Men varför JavaScript i webbläsaren då? Det här skulle vi kunna prata väldigt länge om. Vad ska vi med det här till egentligen? Ja, du. Alltså, som jag andades lite om så var det inte helt självklart att det var JavaScript som det skulle bli i webbläsaren. Från början så var det nog tänkt att det skulle bli Java. Mm. När Java introducerades på 90-talet så tänkte man alla att Java kommer vi att se överallt. Där, även i webbläsaren, vi ska försöka få in det där. Microsoft försökte med Visual Basic. Ja, Visual Basic for Applications. Ja, försökte få in det i webbläsaren. Netscape Navigator försökte då med hjälp av Brandon Eich att introducera, eller det var till och med Mosaic väl på den tiden, introducera ett alternativ till Java. Och man döpte det till LiveScript från början och sen så blev det då JavaScript för att man ville rida på Java-vågen lite. Som sen blev ECMAScript och det där har ju Mats berättat om här tidigare. Men det var inte helt självklart att det skulle vara JavaScript från början. Men idag så kan man ju säga att det är självklart för att det är den möjligheten vi har. Nu ser vi dock andra, vi har något som heter WebAssembly till exempel som gör att vi kan börja kompilera andra språk till webbläsaren. Vi sitter här om 10 år och pratar om de här sakerna. Vi kommer, ja du vet det där med JavaScript, det gick ju i graven. Men alltså det vet man ju aldrig. Nej, det är jättesvårt att säga som händer faktiskt. Det man kan säga som utvecklingen har varit så att bilden som många har är att nu blev det ett långt avbrott. Jag såg inte att det... Men bilden som många har är att det handlar om att bygga hemsidor kanske. Och det var nog första och sista gången du hör mig säga hemsida kanske. För jag pratar inte så mycket om hemsidor utan vi pratar om webbapplikationer för det är det vi bygger. Och en applikation är så mycket mer än bara en statisk webbsite. Facebook typisk webbapplikation. Men det finns andra applikationer som är kanske ännu tidigare Slack. Om vi går in på Slack i webbläsaren så är det en typisk webbapplikation. Alltså vi har väldigt mycket som händer i bakgrunden. Och det intressanta med Slack i den aspekten också. Det är väl, alltså de finns ju på webben och sen så har vi en applikation. Mm. Jag undrar hur mycket kod de delar de här två. Och det är ju det som är det fantastiska. Att ni har ju suttit och använt webbapplikationer här hela tiden. För Slack är ingenting annat än en webbapplikation. Och det är likadant med Visual Studio Code. Visual Studio Code är en webbapplikation. Så skulle vi börja titta bakom kulisserna så är det JavaScript, HTML och CSS som bygger upp de här applikationerna. Och de använder sig av ett verktyg som heter Electron. Som tar och gör om webbapplikationer och publicerar dem för olika operativsystem. Det finns också något som heter React Native. Om vi tittar på de applikationer vi ser där borta. Discord, Pinterest, Facebook, Instagram, Skype. Säkert applikationer som alla känner igen. Om ni öppnar Discord på er telefon. Eller om ni öppnar det här någon annanstans. Så är det i grunden en webbapplikation. Men den är då transkriberad, den är omgjord till att bli vad man kallar native applikation. Alltså den är omgjord till iOS eller till vilket operativsystem man nu sitter och jobbar på. Vissa har problem med streamen. Verkar det som allt ser lugnt ut på den här sidan och många får det fungera så testa att ladda om YouTube om det är något sånt där. Jag tror ju ganska mycket på, vi har väl levt efter filosofin de senaste 12 åren om att webben är den plattform som kanske blir viktig. Ja. Google-teamet Chromium tog ju fram Chromebook som ett svar på det här. Där förvisso finns ett Linux-operativsystem i grunden, men det som gäller det är en webbläsare i princip, hela operativsystemet. Jag tror inte det här är någonting som kommer att minska. Tittar vi på de tekniker som är på väg in med till exempel WebAssembly så ser vi ännu större möjlighet att skriva riktigt kraftfulla applikationer som rena webbapplikationer. Oj, vi har någon bugg på... Ja, det var det stod. Ja, det tittar vi på sen, Johan. Ja, nu tappar jag tråden. En sak jag också vill prata om. Men det här med webbapplikationer som vi skriver då. Det finns ju någonting som heter Progressive Web Applications. Vi ser loggan här bakom dig, snett bakom dig. Och progressiva webbapplikationer det är egentligen ett begrepp som myntades av Google för att vi ska skriva standardapplikationer med hjälp av de här verktygen som ändå fungerar precis överallt utan att vi ens behöver de här Electron eller
eller React Native eller någonting. Så att vi kommer faktiskt i slutet av den här kursen att skriva lite den här typen av applikationer. Mm. Det är också applikationer som vi på sikt kan installera, precis som vanliga applikationer. Dock inte via en App Store riktigt, utan man går in på webbsidan och så bara talar man om att lägga till den här på min telefon eller dator eller vad det kan vara, så har vi då en applikation körandes. Det är faktiskt som så att kurslitteraturen här är en sån typ av PWA just nu. Ja. Visar den sig inte från sina bästa sidor. Nej. Men någonting vi lever för är att vi tror att webben, om den inte redan är det, så är det webben som blir plattformen. Och det betyder ju också att okej, vi har lurat in er lite här. Vi har sagt att ni ska bli webbprogrammerare och att det är en smal nisch som det finns väldigt lite förfrågan efter. Men faktum är att det är precis tvärtom. För i och med att ni blir webbprogrammerare så öppnar sig hela den här spektrat av utvecklingsjobb för er. Så ni kommer ju givetvis att om ni vill kunna skriva applikationer för mobiltelefoner, skriva installerade program för datorer, spelar ingen roll, för att de här verktygen som ni lär er att skriva, de kommer att fungera på så fantastiskt många olika plattformar.